Hej och välkomna till Fornäres RC. Då blir det en liten kort unbox och installation av en produkt som jag normalt sett inte brukar ha på mina bilar. Men outcasten som jag har jag en Hobbywing 22000 kV-motor som blir lite varm. Då har jag tänkt att jag skulle testa en sån här fläkt. Det finns lite olika varianter. Den här tyckte jag verkar smidig. Castle. Artikel nummer. Jag lägger en länk. Jag har som vanligt köpt den på Autopartner. Jag lägger en länk i beskrivningen. Där. Part number 011-0004-00. Och den ser inte så mycket ut för världen, men det är ju bara en simpel fläkt som i alla andra de här olika varianterna som säljs. För fläktar så är det i grund och botten i princip likadana fläktar. Den här är lite mindre än vissa andra. Det här ser ut som en EC-fläkt, ungefär samma storlek. Lite tunnare så. Vi får se om den här, jag tror att den ska hjälpa rätt så bra. Väldigt simpelt. Man bara lägger på den på motorn så. Och här är ju då kylelement som passar in perfekt här. Så att det känns som att den kommer vara stabil där. Den liksom fastnar över dem. Nej, det gör den inte, men man har med spännband i alla fall som man bara ska dra runt. Och sätter på fläkten på det sättet. Och sen så kopplar in den på ledig plats på mottagaren. Eller eventuellt så kan man ta det från EC om det finns någon sån ut på den. Vi gör det på vissa EC. Kolla bara så att det blir rätt volt. De här klarar. Vi ska se. Det står faktiskt inte. Det står open port på receiver. Så 6 volt klarar den ju i alla fall. Högre vet jag inte. Det står faktiskt inte hur högt den klarar, men 6 volt ska den klara. Så jag ska installera den och köra igång den så får vi se. Så. Det blev lite tajt här kanske. Jag skulle egentligen vilja ha haft en förlängning där. Locket kommer på där, men... Jag tror jag kör så här så länge faktiskt. Så får jag fixa en förlängning, för det kan vara bra att ha en förlängning ut här och så man har kontakten utanför. Men det fungerar så här också. Det funkar faktiskt. Och som ni hör så är den väldigt tyst. Får se lite hur det reagerar när om det kommer in grus och sånt här. Men, ja, vi ska testa i alla fall hur den funkar. Den var inte speciellt dyr, så att värt ett prov. Och som sagt, bara koppla in den på en ledig kanal i mottagaren. Kör ni ett kraftigare EC så ni skickar ut mer än 6 volt, så var lite uppmärksam och kolla så den klarar det först. För jag ser inga uppgifter att den gör det här faktiskt. Så lite reservation för det, men 6 volt som de flesta original EC skickar ut, så ska det funka bra. Det var allt för idag. Ha det gött. Hej!